är man en vekling om man visar sin sårbarhet. I så fall är vi alla veklingar. Men det är också detta som kan vara skillnaden mellan liv och död. Prostatacancer är Sveriges vanligaste cancersjukdom. Men den går att bota om den upptäcks i tid. Mustaschkampen kräver att Sverige inför allmän screening för prostatacancer. Tills dess, gå och ta ditt PSA-prov. Stöd Mustaschkampen. Nu.